Jag sitter här på mitt kontor och tittar på min planering. Det är fullsmetat. Ska på en föreläsning i Lindesberg, Lindlöven Hockey idag. Ska bli väldigt trevligt. Sen ska jag upp till Avesta på fredag. Nästa vecka är det en liten grej nere i Karlstad, så ska vi kolla Karlstad-Djurgården. Och sen veckan efter så åker vi till Schweiz. Tre killar till. Christer Rockström, Johan Garpenlöv och Janne Lindvall. Och vi ska kolla Davos-Zürich och Kloten mot något gäng. Jag glömde bort vilka det var. Kloten i alla fall. Så att, mycket på gång. Mycket roligt. Och så självklart hockeykväll och massa annat smått och gott. Och sen är det EHT Channel One Cup där Sverige måste upprätta heden efter två riktigt dåliga turneringar. Jag tänkte prata om två saker. Nummer ett, klubbdirektören i Modo. Som jag såg inslag med i Hockeykväll i måndags. Jag har bara funderat på när han satt och sa det, att det kan inte vara lätt att bedriva hockey i de andra föreningarna nu. Där så mycket fokus är på oss och han liksom, experter som har sagt att Modo för några veckor sedan här skulle åka ur och gå till kvalserien, och nu helt plötsligt har de ändrat sig. Ja, men det är väl inte så jävla konstigt. De kan ju bara tacka att sin gud för att Peter Forsberg väljer att spela i Modo på grund av att han inte litar på sin fot. Att han väljer att spela överhuvudtaget, men att han istället för att åka till NHL så väljer han att spela i Modo för att han tycker det är roligt i hockey och han gillar Modo. Och då får han med sig Hainaut och han får med sig Näslund. Annars hade ju krisen varit total. Det är bara att tacka en dålig fot för att de är där de är. Nu klockan ett idag så är det någon typ av presskonferens där det spekuleras att det ska komma in någon sponsor och grejer och sådär. Men är det inte ett jävla underkännande till Modo som förening när spelare måste ge upp lön, alltså skänka pengar till föreningen? När Peter Forsberg väljer att spela där efter att ha varit skadad i flera år istället för att åka till NHL. Alltså rekryteringsfasen, hur man har byggt laget. Alltså kontroll på fysen, kontroll på rehabiliteringen. Alltså det är ju undermåligt. Det är ju ren katastrof. Och då pratar jag om de senaste åren som har varit här och framförallt det som har gjorts i år. Så att jag bara kände, vilken god bit alltså. Vilken riktig, riktig god bit. Modo.se, kan man gå in på det eller? Modo Hockey kanske man måste gå in på. Jag ska googla på något jävla sätt. Modo här är. Kontor måste man gå in på. Jag måste bara få kolla vad han hette, den här Jeppe. Jag liksom, när jag satt där. Anders Trollsås. Han måste ju vara född på en annan planet. Självgod, noll kontroll på vad han säger. Och självklart är han ingen idrottskille överhuvudtaget. Det är ju inte de som är VD. De är ju ekonomiutbildade. Och det är Fredrik Andersson då som är ansvarig för eliten. Och han har gjort ett riktigt, riktigt dåligt jobb, måste man ju säga. Ja, skitsamma. Det var det. Jag ville bara, Anders Trollsås, vakna upp. Och det är förmodligen inte klart än. Även om det är någon sponsor på vägen så går Foppas fot sönder när han är tillbaka i samma skit igen. Sen har jag ett lag som jag tror kan få det jobbigt faktiskt. Det är faktiskt Frölunda. När jag ser Frölunda spela så finns inte den här aggressiviteten, farten, fläkten, glädjen framförallt i spelet. Man har ju vunnit sex raka matcher hemma. Flera av de matcherna har varit precis på håret. 3-2. Tajta matcher utan att övertyga. Bortaplan har det sett riktigt dåligt ut. Jag tror att där kommer nog förmodligen Timrå äta sig lite uppåt. Södertälje kommer gnida på. Rögle kommer gnida på. Och Modo med de här nya killarna kommer. Skellefteå, Djurgården, Luleå har en helt annan, vad ska jag säga, inställning till hockeyn när säsongen börjar. Till prestation, till placeringen. Frölunda ska ju ligga etta. Det är det laget de har. HV ska egentligen vara tvåa, etta, tvåa. Det är de två lagen som ska vara där uppe. Linköping, Färjestad och några andra lag lite längre ner. Färjestad har gjort det bra så här långt. Men jag tror att där kan det internt bli lite gnälligt om inte poängen ramlar in. Och framförallt inte om spelsättet är det. Alltså, jag ser inte den här frenesin.
att det händer någonting på bortaplan och framförallt att man inte får publiken med sig i den utsträckning på hemmaplan. För det sprids ingen energi när laget spelar. Och det måste Uffe Dahlén plocka fram. Och när det gäller Uffe Dahlén så känns han lite ensam, måste jag säga. Han är säkert en superkille, han har en enorm hockeybakgrund, men han är väldigt färsk som tränare. Och det är ett tufft lag att spela och det är tufft att vara tränare. Jag tror att Frölunda kommer bli ett... krislaget stort starkt ord, men jag tror att de kommer få det jobbigt, jobbigare än vad de har det nu. Så är det. Ja, spännande presskonferens klockan 1 upp i Modo. Vad är det som presenteras? Är det ny sponsor eller ska Foppa lägga av för 25:e gången? Tjena!